Då ska jag ha den svåra uppgiften att följa på Britts föreläsning här. Försöka vara nästan lika inspirerad. Och jag ska prata om 5 digitala revolutioner. Och återigen, för de som är nytillkomna, så är det här en reservföreläsning för Jesper Strömbäck, som tyvärr blev sjuk och inte kunde komma. Då ska jag tala om 5 digitala revolutioner som, för att ge lite kontext till det digitala liv vi nu lever. Och som Britt var inne på, så är vi ju inne i digitala praktiken nu, som inte var vanliga för bara några år sedan. Och jag kommer prata om 5 revolutioner. Jag kommer bygga till stor del på boken Networked, som kom ut 2013 av Lee Rainier och Barry Wellman. Lee Rainier är statistiker som gör de stora statistiska undersökningarna av internetanvändning i USA. Och Barry Wellman är då, sägs ibland, internetsociologins fader. Och med det sagt så måste jag också backa och säga några ord om mig själv, för jag har inte riktigt presenterat mig. Jag heter alltså Jan Norlin. Jag är professor på Bibliotekshögskolan och forskar om sociala medier och andra internetrelaterade fenomen. Och leder då ett forskningsprogram som heter Social Media Studies sedan 2010. Så de här 5 revolutionerna är då, enligt René och Wellman, nätverksrevolution. Vi blir mobila. Sen kommer den här andra revolutionen, som är en internetrevolution, som för med sig väldigt mycket. Och sen den tredje revolutionen är att vår internetanvändning blir mobila. Och de använder begreppet nätverkad individualism. Med det begreppet vill de markera någonting väldigt dramatiskt. De menar att vi som människor har förändrats. Vi är en annan typ av människa, eller en annan typ av flockvarelse, så att säga, än vi varit tidigare. Sen till det här kommer jag lägga till 2 extra revolutioner. Så sammanlagt 5 revolutioner. Så för det första då, nätverkad individualism, som är det här samlingsbegreppet, talar de om då en ganska stor rörelse från att vi levat som människor i lokala grupper. Vi har haft kontakt mellan de här lokala grupperna. Medan nu i nätverket individualismen, så är vi mindre orienterade mot lokala grupper och mer mellan olika individer i andra grupper. Mindre gruppkontakt, med ett en-till-en-kontakt med hjälp av våra digitala verktyg. Mindre av granngemenskapen. Granngemenskapen är inte lika viktig för oss längre, utan vi har multipla gemenskaper, multipla granngemenskaper om man så vill, varav många av dem är digitala. Från lokala band till lokala distansband. Från homogena band där vi får vår identitet att vara en del av lokala grupper med allt vad det innebär, till att vi har massa diversifierade band med många olika individer på många olika sätt. Tidigare stark social kontroll i den gruppen vi är en del av, så blir det vissa saker som är tabu att göra. Vi är väldigt begränsade av det. Till en svag social kontroll, där många av de lokala gemenskaper vi är en del av inte har någon kontroll vad vi gör i övriga identiteter. Från den lokala anslagstavlan till Facebook, Twitter, sociala nätverkssystem. Från fokuserad arbetsenhet till att vi mer och mer arbetar nätverksbaserat. Så det är då sammanfattning av den här nya nätverken i dualismen, som är då nu homo sapiens, från homo sapiens grupp till homo sapiens network. 5 revolutioner ska jag prata om. Den första är då den här nätverksrevolutionen. Som René och Wellman säger, egentligen inte är någonting nytt för oss. Vi har långsamt rört oss mot att bli mer och mer nätverkande. Och även om det då kommer de här nya verktygen
i mitten på 00-talet på ett väldigt dramatiskt sätt, så är det en längre process. Och de drar tillbaka det till när tåget kom, när bilen kom, flyget, båt och så vidare, där vi, som möjliggör att vi blir mer rörliga, mindre bundna. Och det här är då en utveckling som accelererar under hela 1800-talet, 1900-talet, och sen får en sorts hyperaktivitet när vi får de här digitala verktygen. Till den här utvecklingen kan man ju ta det här Small World Experiment som Stanley Milgram, den berömde psykologen, gjorde på 1960-talet för att bevisa, egentligen för att bevisa hur långt människor är från varandra. Men det han bevisade var att mänsklighet är mycket närmare än vi tror. Så Small World Experimentet gick ut på att han tog ett paket och så gav han det till en person i USA, kanske i Texas. Och så sa han, nu ska du ta och ge den här till någon i din vänskapskrets, någon i ditt nätverk som du tror kan föra den här presenten vidare. Så att den ska till någon i Kalifornien till exempel. Och någon som du tror är troligast att kunna ge den till någon som kan ge den till, någon som kan ge den till den här personen i Kalifornien. Och Milgram trodde att det skulle ta 20 överlämningar innan den når rätt person. Men i genomsnitt så gick det 6 överlämningar. Vilket var en stor överraskning och fortfarande en stor överraskning för oss. Och det här som då kallas för 6 degrees of separation på engelska. Det har nu blivit ännu mer tydligt på Twitter. Där 83% av alla Twitter-användare är bara 5 steg bort från varandra. Och hälften är bara 4 steg bort från varandra. Så vi får en mindre värld än på 60-talet. Vi får den här ytterligare närheten. Så vi blir mer nätverkande, har varit så under egentligen 150 års tid. Den andra revolutionen, 222, är då internetrevolutionen. Och internetrevolutionen är ju väldigt dramatisk. Och här har jag en bild som illustrerar lite grann dramatiken i tekniken. Här har vi då olika protokoll som har styrt internet sedan internets genombrott i början på 1990-talet. Internet går ju tillbaka på 1960-talets visioner om ett globalt nätverk som småningom leder till ARPANET i slutet på 60-talet, början på 70-talet. Som då är en militär teknik. Det sker ett samarbete mellan militären och universiteten. Och de delar på ARPANET i många år. Och sen så kommer det en splittring och internet och det militära MILNET delar på sig. Och internet får då sin genombrott i början på 90-talet. Och då har vi då det här urgamla protokollet FTP, File Transport Protocol. Som är väldigt, väldigt använt i början på 90-talet. Sen kommer då World Wide Web, som då är en annan teknik som körs på det översta lagret på internet. Och som får en väldigt kraftig genomslag, som fortfarande är väldigt kraftigt. Men som ni ser fram mot 2010 så börjar webben få konkurrens av andra saker. Vi har peer-to-peer, som då är Napsters genombrott i början på 90-talet. Och BitTorrent-tekniken. Alltså Napster 1998, förlåt mig, och BitTorrent 2002, som då här 2010 har en ganska stor del av all internettrafik, 23%. Sen börjar den tekniken saboteras av underhållsindustrin och den går långsamt neråt. Video, YouTube kommer, som ni ser, det är väldigt dramatiskt. Och sen har vi Adder där uppe som 2010 bara är 3%. Men om vi drar ut den ytterligare några år så kommer de här 3% att expandera väldigt mycket. Så Adder, det är ju då apparna. Så där kommer enormt mycket och ökning. Internet ger oss också personlig teknik. Det är en teknik som vi
till skillnad från en sån här stor skärm så blir det ofta så att vi tittar på dem själva. Det är individuell teknik. Det gör att vi får lite ändrade praktiker av att vi har den här individuella tekniken. Och det är ju då en förändring som förstärks ju mindre skärmarna blir. Ända tills skärmarna kan gå ner i våra fickor. Internet är också i grunden en asynkron teknik. Till skillnad från ett personligt samtal som är samma tid, samma plats. Eller ett telefonsamtal som är samma tid, olika platser. Så är då internet i grunden olika tider, olika platser. Men används över tid mer och mer som synkront. Så vi ser live-sändningar på internet också. Så internet har rört sig väldigt kraftigt under den här tiden. Ända sedan 60-talet och sen genombrottet i början på 90-talet och sen 2000-talet. Och sen kommer då sociala medier på det här. Sociala medier är någonting som internetdesignerna, internetarkitekterna inte hade förutsett. Internetarkitekterna hade en idé om att det skulle aldrig byggas någonting på internet. Internet skulle vara bara kommunikation från en plats till en annan. Men under 2000-talet så byggs ju väldigt mycket. Och sociala medier är ju ofta en sorts hotell som byggs på internet. Och den här bilden är då en sån här amerikansk undersökning av internetanvändning bland när det gäller sociala nätverks. Och här ser man vilken väldigt kraftig chock genombrott som vi får när Facebook börjar få lite fart. Facebook kommer 2004 och redan ett och ett halvt år senare så har 49% av ungdomsgruppen i USA är då sociala medieanvändare eller sociala nätverksanvändare, och det är Facebook för det mesta. Och sen går det fortsatt dramatiskt uppåt. Andra grupper är mer avvaktande men följer så småningom med. Det innebär ju som vi alla vet då, att den här övergången är då driven av ungdomar snarare än de äldre. Och att vi då inte som äldre ofta kan ge det stöd som behövs i den typ av sociala mediekompetens, litteracitet som också Britt pratade om. Tredje revolutionen är då mobilitetsrevolutionen. Och det på 2000-talet så sker den här förändringen att internet blir trådlöst och våra redskap för att accessa internet blir mindre och mindre. Och vi börjar få alla de här bärbara verktygen, laptops, bärbara spel, smartphone, e-bokläsare, iPad, digitalkamera, mediaspelare. Efterhand så sker det också en sorts strid med de här olika apparaterna. Om vilket som ska få företräde. För de blir mindre och mindre och de packar in sig in i varandra. Så att de slås ut, många av dem. Kameran slås ut eftersom de läggs in i smartphonen. Smartphonen vinner den här kampen. Och smartphonen har nu de här andra funktionerna i sig. Det är egentligen bara den bärbara datorn som fortfarande har en egen existens då. Men där har vi nu ofta en valmöjlighet. Ska jag ta med mig min bärbara dator, eller nöjer jag mig med min telefon eller med min iPad? I den senaste generationen av smartphones så har också då skärmarna blivit större. Vilket till stor del avspeglar en önskan om att konkurrera ut e-boksläsaren. För i och med att skärmarna blir lite större så kan också då fungera som e-boksläsare. Och det är också för att öppna upp den marknaden mer. För de vanliga e-boksläsarna har inte haft genomslaget. Så det händer fortfarande väldigt mycket. Det är fortfarande väldigt dramatiskt. De som designar informationsprodukter har i många år börjat prata om mobile first. Eftersom de i första hand ska produceras eller konsumeras på den lilla skärmen. Och i andra hand då på större skärmen.
Det påverkar också hur vi ser på vänner. Hur det blir lite annorlunda att prata om vänner om man pratar om Facebook-vänner och riktiga vänner. Inom sociologin så pratar man om lösa band och starka band. Det är en gammal diskussion från 1960-talet som man börjar tänka nytt kring när det gäller sociala medieanvändningen. Där det väldigt mycket handlar om lösa band. Nu är det så att sociala nätverk delar man ofta in i två olika genrer. För det första så handlar det om vänskapsorienterade sociala nätverkssystem, såsom Facebook. Och det andra så handlar det om intressebaserade sociala nätverk, där Twitter är ett exempel. Och delvis så dras olika människor till olika av de här, men många vill ha både och. En undersökning som gjordes bland ungdomar i USA för några år sedan såg att ungefär 80% av ungdomarna de var liksom engagerade i vänskapsorienterade sociala nätverk. Och 20% som ofta var lite nördiga så där, de sökte sig till intressebaserade. Andra som höll på med samma spel eller som höll på med samma typ av tv-serieintresse eller samma rockband eller vad det kunde vara. När man då pratar om svaga band så tänker man så ofta idealiskt sett med sociala medier så här, att de svaga banden blir starkare om vi både har starka band och svaga band. Och om man då har ett antal verkliga vänner i verkliga livet, så är det ofta de man kommunicerar mest med på Facebook enligt många undersökningar av ungdomar. Det vi sett också de senaste åren är att textning har fått en renässans. Det är väldigt mycket textning. Och det här är den här boken jag refererar till från 2013, så skrev de ganska mycket om det här, att textning är så viktigt för ungdomar. Det är den praktik som man helst använder sig av när man kommunicerar. Mycket mer än ringa. Textning är väldigt tacksam, det är lättsamt, kan göras tyst överallt, asynkront, personligt och närvarande överallt. Och det är väldigt viktigt för många ungdomsgrupper att vara närvarande överallt. Att inte plötsligt bli osynlig. Samtidigt som jag sagt flera gånger, så är det här väldigt rörligt. Så att när man säger det här textning kung, så kan man se på de senaste åren så har Snapchat förändrat delvis den här bilden. Snapchat är då en väldigt populär teknik bland svenska ungdomar till exempel. Och då kombinerar man textning med bild eller film, som gör att det här blir mycket annorlunda. Det blir en mycket mer mångnyanserad praktik. Istället för att lägga smileys i sin textning, så kan man visa en bild av sitt glada ansikte. Vi får också intressanta fenomen när det gäller de sociala spelen. Ungdomar som går en skoldag har sedan fortsatt koll på sina vänner. Och det finns ibland sådana här maktspel där man mikrokoordinerar varandra. Har koll på varandra. Det är överhuvudtaget många nya sociala fenomen som dyker upp. Sån här låtsasanvändning. Kanske i en förlängning så kan det dra ner på antalet rökare. För man har, vad ska jag göra med mina händer, är klassiska. Nu, ja. Man pratar också om det här mjuk tid, mjuk plats. Där man tidigare haft den här konventionen att vi ses vid mötesplatsen på stationen klockan 6 då. Väldigt exakt tid och exakt plats som man verkligen ska kunna träffas där. Och så kommer man dit antingen för tidigt eller för sent, och så
är man irriterad att den andra är där. Ungdomar nu för tiden, de träffas inte på det viset, utan det är ju, jag är på väg. Var är du? Ja, jag är också på väg. Ja, ja, vi ses väl där nere strax. Det är soft. Sociologer pratar också om det förlängda mötet. Det förlängda mötet som gör att vi, när man förr i tiden kommer då till klockan 6 och så träffas vi och så äter vi kanske middag och så skiljs vi åt vid 9. Nu för tiden så innan man träffas så har man påbörjat mötet. Och efter mötet så har man också ett eftersnack efteråt, eftersom man kan vara närvarande både före och efter på ett annat sätt än tidigare. Så det här förändrar verkligen vårt sätt att socialt relatera till varandra. Vi får också det här att mobilen blir vår adress. Det blir inte lika intressant. Var bor du för någonstans? Här har du mitt telefonnummer. Varför behöver du min adress? Mobilen är då mycket mer kraftfull som adressmarkör än bostadsplatsen. Det är gammaldags att prata om bostadsplats, adress. Sociologiskt bör man märka upp det här om vi pratar om olika sätt att vara närvarande. Närvarande är liksom inte en sån här antingen eller sak, antingen är du här eller inte. Utan det kan vara många varianter av det. Jag kan vara lite närvarande. Connected presence. Man kan uppdatera vänner mellan fysiska möten. Absent presence. Fysiskt närvarande på en plats men kommunicera med någon på en annan plats. Det är sådana människor som kan vara lite irriterande när de då är närvarande här men egentligen närvarande på någon annanstans. Present absence är med vänner och så är vi en grupp och så säger man, men vad kul att ha med Karin här också. Så tar man och ringer Karin och så får man med henne. Och ofta nu för tiden så kan man ju få med dem på bild också, film. Live. Allt det här sker ju väldigt snabbt för ungdomar och återigen så har de ju inte så mycket vuxenguidning att prata med det här. Jag har kommunicerat det här begreppet till mina tonårsdöttrar som de tycker är användbart. FOMO, the fear of missing out. Väldigt träffande. Eftersom man alltid kan vara närvarande så kan det finnas en stress att inte vara närvarande ibland för man vet inte vad man missar. Man vet inte vilka sociala spel som då kan ha hänt. Tidigare var det mycket enklare. Man är på skolan och så är skolan slut. Alla sociala spel är över. Och pjäsen börjar inte förrän nästa morgon. Men nu fortsätter föreställningen hela kvällen. Kanske också hela natten. Och jag har haft problem med mina tonårsstöttade. De är uppe på nätterna. Och så kanske för att någon annan i deras grupp är uppe på nätterna. Och mår dåligt. Och så måste de vara med. Vi ser också nya former av arbetsorganisation. Olika sätt att komma in i nätverk. Och det här behöver vi också hitta begrepp att prata om. Vi behöver inte bara prata om nätverk som den här bilden då. Att, ja, vi rör oss från hierarkiska strukturer till nätverksstruktur. Och nätverksstrukturer är lite jobbigt, komplex sådär. Det är som en spindelväv. Utan det kan vara många olika sätt. Det kan ju vara den här, kom med oss och se den ledare som modererar gruppen. Men det kan också vara en mer distribuerad form. Join in our groups. Eller join up a network. Det finns många olika typer av nätverk som är olika typer av potential för dig att göra någonting, för dig att göra din röst hörd. Och det där måste man ju veta innan man går in i gruppen. Ger mig in i en grupp där jag egentligen är mottagare av den information som moderatorn ger ut. Eller går jag in i en grupp där det är vissa gruppledare. Eller går in i en grupp som ger mig väldigt goda villkor att göra egna saker.
Så det här var de här trippelrevolutionerna jag skulle prata om. Och som då återigen finns i boken Networked av Rennie Wellman från 2012 som jag rekommenderar. Det är alltså en mobilitetsrevolution, en nätverksrevolution, en mobilitetsrevolution och en internetrevolution. Men jag skulle ju då lägga till två revolutioner, för det räcker ju inte med tre revolutioner. Då. Så att vi bör också ha med det här big data som det pratas så mycket om nu för tiden och som är väldigt relevant när vi pratar om sociala medier. Big data är ett väldigt brett och svårhanterligt begrepp. Ofta pratar man om att den mängd data vi hanterar nu kan analyseras på nya sätt med nya tekniker och beroende på att datan är mycket större volym, mycket större velocitet, alltså den kommer dagligen med ett högt tempo. Större variation, alltså vi har många olika källor som vi kan samköra. Och sen har vi samtidigt veracity, problem. Att säkerställa information, att veta vad som är äkta information, vad som är manipulerad information. För det är väldigt mycket manipulerad information. Britt var ju också inne på det här med att det är väldigt mycket fake-rapporter. Och vi hade ju den, och hon tog upp den här pojken som räddar flickan från skottlossning. Som ju sen visade sig vara en fake. Man kan ju tänka sig hur illa det varit om den här Island, treåringen som drunknade, om det visade sig några dagar senare att det fotot hade varit fake. Det hade varit en närmaste katastrof för den här rörelsen som börjat. Men i big data så pratar man om att man har de här datakontrollsproblemen på ett annat plan. Det enklaste sättet för mig att visa på big data och sociala medier är att visa den här bilden. The Twitterverse pratar man nu för tiden om när vi pratar om hela Twitter-ekologin. Och det är lätt att vi bara pratar om Twitters och andra sociala mediers framsida. Front-end som man brukar säga. Det är där vi användare arbetar. Det är där vi använder nätverken med andra och utvecklar information. Men den här datan tas ju sen tillvara på. Och paketeras sedan och säljs på olika sätt. Och hur den här datan paketeras och säljs är väldigt olika för olika typer av sociala medier. Twitter är ju väldigt speciell i och med att de har varit mer öppen än de andra sociala medierna med hur deras data säljs. Och det har också blivit en favorit bland oss forskare eftersom vi får lov att komma åt deras data. Det får vi inte på samma sätt när det gäller Facebook eller YouTube, Instagram eller andra. Men Twitter är mer öppen. Samtidigt som för oss forskare de stängt mer och mer de senaste åren. Men det är en annan historia. Men den här bilden är då, jag vet inte hur väl det här syns. Men här nere har vi då Twitters firehose som man pratar om. Firehose, det är all den här datan som strömmar ut dagligen med hög velocitet. Och sen har vi då några hundra företag då som använder den här datan på olika sätt och sen säljer dem vidare. Och som då ofta har en mängd olika företag som deras kunder som de säljer sin data till. Så här har vi då branding, geographics, interest graphs, dashboards, event management, live streaming, geolocation, relationship, marketing and advertising. Rich media, ser inte vad det är här näst. Communication management, research and analysis, stream management, mobile applications, trends, social CRM, vet inte vad det är. Influence and resonance, Twitter search och causation. Och det där är bara olika genre då. Och sen är det olika aktörer som använder den här stordatan, big data. Och det här är då en växande industri. Och som också kan visualiseras på det här viset. Och vi ska också ha det här i tankarna. Att det finns de här typerna av verksamheter.
Det viktigaste som man är ute efter med big data, det är att göra datadriven verksamhet. Det låter lite oskyldigt, men det är egentligen en... De som höll på med det här menar att det här är en revolution. De menar att företag, myndigheter måste anpassa sig och göra helt annorlunda. Medan ni tidigare är vana vid att få en kunskap som... Ja, här är en rapport från december, här är en från mars och här är någonting från april, och nu i juni får vi fatta beslut om vad vi ska göra. Istället ska verksamheten, menar de, vara datadriven. Ni får rådata om vad som hände igår, idag. Och därför kan ni fatta beslut nu om vad ni ska göra imorgon. Så tanken är att det här gäller de flesta verksamheter som behöver vara konkurrenskraftiga. Och argumentet är också att gör ni inte det här, blir ni inte mer datadrivna, använder den här typen av stordatatjänster, så blir ni inte konkurrenskraftiga längre. Och det här gäller naturligtvis också även politiska partier. Så vi kan få den här typen av information direkt på ett annat sätt än gamla SIFO-undersökningar till exempel. Slutligen då, revolution nummer 5. Och den ska vara väldigt kort, för jag har kort tid kvar. Det har också Britt varit inne på. Artificiell intelligens med internet som plattform. Här finns det stora skäl för oss att bli mer involverade, att bli mer pålästa. Framförallt när det gäller politiska aktörer. Det sker fortsatt olika teknologiska visioner, teknologiska projekt som trycks på oss och som förändrar vårt sätt att vara som människor och som sociala varelser. Det här är en sorts politik. Och för mig är det lite olustigt att vi storskaligt finansierar teknologisk forskning. Både EU, USA, Sverige och så vidare. För att göra ny teknik, bättre teknik. Men vi finansierar väldigt lite forskning som reflekterar över det här. Är det här en teknik vi vill ha? Vill vi att den tekniska utvecklingen ska gå åt det här hållet? Och det är ju stora förändringar som är på tal här. Och jag vill avsluta med att lämna några lästips här. Framförallt den här boken som kom tidigare i år. The Glass Cage of Nicholas Carr. Den är väldigt lättläst och tänkvärd, delvis omskakande. Huvudidén som Carr driver är att vi egentligen inte är så bra på att fatta beslut om bekvämlig teknik. Vi människor behöver utmaningar. Vi behöver jobba med våra fulla sinnen, med våra kroppar. Vi är inte betjänta av den självkörande bilen, för vi trivs med utmaningen att köra bilen. Vi vill inte vara passagerare i våra egna bilar. Hur mycket passagerare i vår egen teknik behöver vi bli? För vi kommer att ställas inför mer och mer bekväm teknik hela tiden. Och Carr diskuterar och analyserar det här på ett utmärkt sätt. Vill ni sedan ta ett steg vidare så kan ni underhålla er med de här två böckerna. Boken av James Barrett med den underbara titeln Our Final Invention. Med tanken att när vi väl har gjort artificiell intelligens tillräckligt bra, så är det den sista uppfinningen vi människan gör, för sen kommer den förgöra oss. Grundidén i de här böckerna, som båda två har samma koncept, att den artificiella intelligensen kommer att bli vår undergång, lite grann som Terminator-filmerna, är att den här artificiella intelligensen har haft ett genombrott, så kallad deep learning, djupinlärning. 2011-2012 kom det genombrott som öppnade upp helt nya möjligheter för forskningen kring artificiell intelligens. Och det gör att
den här intelligensen kommer att fördubblas i hastighet och kapacitet varje år. Varje år, varje år. Medan människans kapacitet kommer att vara ungefär densamma. För våra hjärnor är mer begränsade. Så då målar upp den här typen av gammalt tänkande. Byfånen, Einstein, långt avstånd. Men utifrån ett artificiellt intelligensperspektiv då, så kan vi springa hur långt som helst på den här banan. Och här har vi då ganska nära varandra Einstein och byfånen. Det är väl en lämplig tanke att ta med oss till kaffet. Tack så mycket. Tack så mycket, moderatorn Jan Norlin. Innan ni går ut på kaffe så vill jag bara säga det att vi har en kaffestation där och en där. I mitten har vi alla de som har begärt specialkost. Och då står det en liten textremsa på det som är plastat där, så att ni ser att ni tar rätt sak. Och sen har vi te, serveras också i mitten. Ni tar muggen här, men teet står i mitten. All right? Varsågoda.